din för alltid. Tredje kapitlet. Marie har flyttat ut för att samla tankarna efter att Peter gått bort i en flygolycka. Det är en regnig kväll och Marie packar upp sina flyttlådor. Hej. Marie, vi måste prata. Hörde du vad jag sa? Ja. Men se på mig då. Vi kan inte ha det så här. Det är inte så lätt för mig att bara börja om. Inte utan honom. Jag har gjort allt för dig. Vad mer vill du att jag ska göra? Inget! Är det så svårt att förstå att jag saknar honom? Att jag tänker på Peter varje gång jag ser på dig? Du önskar bara att det var jag. Det sa jag inte. Ni har hört Din för alltid, en radiosåpa i tre delar. I rollen som Marie hördes Hanna Oldenburg. I rollen som Uno hördes Viktor von Schirach. Tack för att ni lyssnat.